Här är vår hemmagjorda gulaschsoppa. Nu jävlar. Den där var det fart i. Jävlar. Och man känner lukten också. Shit. Måste... Nu går vi fram och kollar. Vad varmt det var. Här sprängs det av fan alltså. Oj, oj, oj. Jävlar, det är fan smält i den. Det ryker som in i helvete. Min skosyr har blivit smält. Jävlar. Det här måste vi göra om. Man kan koka det. Kokkärl.